Hej, jag heter Hans Jag har jobbat som romancoach och författare i snart 30 år och idag ska jag coacha dig och lära dig lite mer om suspens, en form av spänning. Men innan dess, ta och prenumerera här så missar du inte nästa avsnitt heller. Då är det dags för suspens. När som helst under det här föredraget kommer någonting att hända. Så här är det. Många får för sig att spänning handlar om explosioner. Biljakter, någon slår in en dörr, någon slår någon på käften, och så vidare. Men spänning, och framförallt suspens, handlar om förväntan. Alltså en förväntan att något kommer att ske någon gång i framtiden. Först och främst handlar det om att sätta en klocka i läsarens huvud. Att då kommer något att ske. För om det bara sker så skapas det inte suspens utan då skapas det sensation. Men om det sker efter att läsaren har räknat ner sekunderna i princip, då kommer det här nerräknandet bli väldigt betydelsefullt och väldigt laddat. Och det är då vi pratar om suspens. Därför måste du, för att läsaren ska uppleva det här, så måste du sätta en klocka i läsarens huvud och du måste tala om att någonting ska ske snart. Till exempel att det är då som jag ska ha det här allvarliga pratet med min chef. Det är då jag ska träffa min syster som jag inte har träffat på sex månader. Det är då jag ska fly från kidnapparna. Det kommer alltså skapas ett nu och ett förhållande till en punkt här i framtiden. Och det är den här sträckan det är den där läsaren upplever suspens. Alltså läsaren måste bli beredd på att någonting kommer ske snart. Vi gör en övning här så det kanske det blir lite klarare. Den första övningen är tre meningar som jag har skrivit och som du ska fortsätta på helt enkelt. Ja, halva jobbet är gjort. Det är bara att köra igång. Om tre timmar kommer hon att hon bävar för morgondagen eftersom hon... Ingen svarar hemma hos systern. Nu måste han direkt... Du har satt en klocka i läsarens huvud. Du har gjort läsaren beredd på att snart händer någonting. Eller DÅ händer någonting. Och sen, när den tiden inträffar, när den tidpunkten kommer då är det viktigt att du tar vara på det som du har byggt upp. Om hon kommer till systern som hon inte har träffat på ett halvår och lägenheten är tom, hon har en nyckel som går in, men ingen är där. Då har du ett utmärkt läge för att vila i det här och töja ut tiden. Det här läsaren vill vara så länge som möjligt. Och här är det viktigt med detaljer. Här vill läsaren veta avstånd. Ja, hur, hur långt in i lägenheten går protagonisten? Eh, hur stor är lägenheten? Eh, och vid vilken tidpunkt går protagonisten in i den här lägenheten? Alla sådana här detaljer är väldigt viktiga. Om hon hör någonting, varifrån hör hon det? här? Är det utifrån eller inifrån? Vilken typ av ljud är det? Och det som är det fina med det här är att när läsaren är en del av den här suspensen som du har byggt upp då kommer hon tolka allting så du kan vila i nästan vilka detaljer som helst. När jaget går omkring i den här tomma lägenheten och tittar på ett linjerat kollegieblock där någonting är skissat då kan du beskriva det här kollegieblocket väldigt noggrant. För läsaren kommer tolka in precis allting du beskriver. Tipset är alltså avstånd, tid, alla detaljer, alla fakticiteter måste du redovisa. Det är läsaren intresserad av. Slarva inte över det här ögonblicket nu. Och om systern väl dyker upp, beskriv systern. Vila i dialogen. Slarva inte över det här. Det är det här vi har väntat på. Vi kör en andra övning där du får pröva på att vila i den suspens i de förväntningar som du har byggt upp. Fortsätt på min text och vila i detaljer. Hon ber mig komma ut på bryggan. Jag går dit. Hon säger att hon kommer att knuffa i mig. Jag säger att jag inte kan simma. I den här texten som du skrev fortsättningen på, där finns det ju alla möjligheter att vila i en dialog, töja ut en dialog mellan dem. Du kan vila i utseende, beskriv hennes utseende, eh, jagets utseende, vad som händer runt omkring. Allt kommer att bli intressant. Ja, det var det jag hade att säga om suspens. Nästa vecka är vi tillbaka med ett annat avsnitt i den här serien. Och eh, lycka till med romaner!